Det var ju naturligtvis helt fruktansvärt, men samtidigt så var det inte så att jag bara låg och grät hela tiden, utan det var så otroligt mycket kärlek i rummet också. Det kändes fint att få den här tiden och, ja, och berätta för honom hur mycket jag älskar honom. Och så. Och jag minns att undersköterskorna som var med där hela tiden i rummet var helt fantastiska. De var så respektfulla mot Isak. Även om man ju tror att han inte hörde någonting, så varje gång de skulle tvätta honom eller något så liksom bad de om lov och förklarade. Det gick ju otroligt snabbt från att Isak fick diagnosen till att han avled. Det tog ju bara 6 veckor. Han hade varit frisk på morgonen när han gick till fritids och sen blev han jättesjuk. Och så efter röntgen så kallade läkaren in mig i ett rum. Och sa att ja, vi måste åka till KS, Isak måste akut opereras, hela huvudet är fullt av vatten och att de inte visste om han skulle överleva. Och då frågade jag mig, varför har han vatten i huvudet? Och då var det en ung läkare som började gråta och sa att de hade hittat en hjärntumör. 2 dagar efter när jag var med Isak på sjukhusrummet så fick han en massiv hjärnblödning. Och bara trillade ihop på golvet. Och då tog de honom på röntgen igen och tillbaka ner till IVA. Och sen var det på förmiddagen därefter som jag fick komma in och då sa läkaren att skadorna i hjärnan är så stora så han kommer aldrig vakna upp igen. Och då vet jag att jag bad till Gud jättemycket att det skulle gå snabbt så att han inte skulle behöva ligga där så länge. Så. Men sen kunde man se att de här trycket i hjärnan bara fortsatte, så då kunde de ändå säga att det ser ut som att det handlar om dagar, inte om månader eller år. Då var det jag själv som ställde frågan till läkaren, kommer det gå att donera hans organ? Och då sa läkaren att ja, men vad bra att du tar upp det, för det är liksom nästa sak vi behöver prata med dig om. Så jag tänker lite då och då på dem som Isak har donerat till och kan tänka att, ja, men att hans hjärta klappar vidare i ett annat barn. Om han sitter i himlen och tittar ner så tror jag att han är jättenöjd över att han har varit med och räddat livet på 6 personer. Det tror jag att han är jättestolt över. Ja, men det är 6 andra personer som lever på grund av Isak och hans generositet. Och att när det här allra värsta händer så kan det ändå komma någonting som betyder otroligt mycket för andra familjer. Det är någonting vi liksom återkommer till ofta, att det har hjälpt oss också att kunna se det här ljuset i det hemska som händer.